Vi utgår från att det är Maurits Forsare, Tumla Motorklubb, skrot och metallåtervinning igår. Och han hade en fullskängare igår. 54, Björn Sture, Tumla Motorklubb, 8 igår. Poängare. Niklas Mortensson, Eislöv, 6 poängare. Martin Svensson, Broby, Team Rallysam, 3 poäng. Niklas Engdahl, Silverdalen, Team Sabotörernas Racing. En B, aj, aj, aj. Och 92, Magnus Stedt, Kristianstad. Det var inte roligt. Maurek som sa på ett år sedan i hundasvängar hos Jackosjöden sa folkrace mer. Men det blev ett gift. Han kom tillbaka. Varmt välkommen tillbaka. Han har varit ute på tävlingar och tittat. Då sitter man på läktaren och verkligen längtar efter det här Opel-soundet. Och när man läste anmälningslistan och man säger att Maurek ser med där, ja. Då visste man, då blir det åka av på Svampabanan denna helgen. En man som aldrig, aldrig släpper gasen. Och det är väl lite det folk här ska ut med oss. Han håller på startplattan, han kan inte ens säga i fanken i gasen där ute. Det ska rummas, det ska showas. Det tycker vi om, Arvek. Nu ska vi se. Bärgaren snart ute. Där är Mercedes en lämnad. Tummen upp. 30 sekunder. Håll i hatten, damer och herrar. Är det Johnny Hansen? Det är klara öga, säger oss det. Det är 240. Jajamän, satsar på 78. Hansen på 240. Johnny Hansson tar alternativet. Och där blir stopp på ordinarie spår. Johnny Hansson etta. Vi koncentrerar oss längre ner i fältet. Här har vi Maurits Forsare. Jajamensan, Maurits stack in snutan på utbildet. Och han var förbi. Så ska det se ut när man åker folkrace. Etta, Johnny Hansson. Björn Sture på femte plats. Låt gå igen. Johnny Hansen etta. Gunnar Olsson. Tredje. Jörgen Olsson. Nej, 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 nej. Maurek. Johan. Olsson. Tredje. Sen kommer du byta i Vallisa. Come on.